Det var en gång en underbar plats som hette Tysvær kulturskola, där barn och unga verkligen kunde utfolda sig. Men på berget i närheten bodde en häxa, och hon hatade kultur. Ja, det sa hon ofta, för hon älskade bara pengar. En mystisk vinternatt hopade hon en amulett av ondska, och med den skulle hon ödelägga kulturskolan. För hon hatade kultur. Jag hatade kultur! Legenden sa att det bara fanns en person som kunde stoppa henne. Ser du husen bakom tåkan där borta? Det är Grinde, en märklig plats. Där bor flickan som vi kommer att följa i denna förtällningen, Tone. Men tyvärr mår hon inte så bra för tillfället. Allt är dritt. Jag har inte några vänner, jag kan ingenting. Det är de på skolan, de mobbar mig. Speciellt hur det är Lucy. Jag skulle önska att jag var i ett äventyrland eller något sånt då. Som for eksempel Narnia eller Mio min Mio. Ja, det kan man absolut ønske seg. Men det er helt urealistisk. Eller er det det? En dag skulle noe hende som kom til å forandre Tones liv for alltid. Hva sa du? Du snakker så lavt. Som en liten mus. Nei! Jeg skal hjelpe. Ta du! Finna, finna! Finn dere! Vi må finne da. Wow, en portal. Kanskje det er Narnia? Det er alltid fint. Akkurat som jeg har drømt om, helt fra starten av serien. Hur ska detta gå? Följ med nästa episode.